Hej på er! Jag tänkte säga lite kort om varumärkeslagen. Och en utav anledningarna till att jag spelar in den här lektionen just nu, jag vet ju inte när ni ser den, men just nu är det så här att den kursbok som finns i affärsjuridiken som ser ut för tillfället så här. Jag har den tredje upplagan, men nu finns det en fjärde upplaga. Och det finns säkert senare upplagor när detta tittas på. Men i båda de här upplagorna i alla fall så hänvisar man till fel lag när man pratar om varumärkesrätten som en del av den immateriella rätten. Och vad beror det på? Jo, det beror på att man har missat att juridiken hela tiden uppdateras, alltså lagstiftning uppdateras. Så den lag man hänvisar till i boken, om man gör en googling här på varumärkeslag så får man fram, ni ser, man får fram två lagar här som båda heter varumärkeslag. Men om man tittar på SFS-numret så är den här lagen från 1960 och den här lagen från 2010. Och man kan då utgå från att den lagen från 2010 är den som faktiskt är aktuell just nu. Vi kan titta på detta, att vi kan få det bekräftat om vi trycker på notisumlänken här till varumärkeslag 1960 så står det här att författningen har upphävts genom SFS 2010 1877. Och det är ju precis vad den heter. SFS 2010 1877 varumärkeslag. Långt ner i den här lagen så kan man också se faktiskt att den här är den som har trätt istället för 1960 års lag. Men vi behöver inte granska det närmare, utan vi konstaterar att just nu när jag spelar in den här lektionen 2015 så är det varumärkeslagen från 2010 som gäller. Och då tänkte jag bara titta lite på vilka delar som kan vara extra intressanta för er att studera. Och första grejen vi ska titta på det är hur man får skydd. Alltså de immateriella rättigheterna ger ju ett skydd för upphovsmannen att, eller i det här fallet då kanske ett företag, att använda ett visst varumärke som gör att andra inte får använda det här hur som helst. Och då måste man fundera på hur uppstår då det här skyddet? När man tittar på den immateriella rättigheten upphovsrätt, där man upphovsrätt till ett verk, så uppstår ju det formlöst. Man bara får det här så fort man har skapat ett verk som når upp till verkshöjden. Men när det gäller varumärkesrätten och skydd här så kan det behövas någon form av registrering. Vi ska titta lite på det. Då börjar vi med första kapitlet, sjätte paragrafen. Som heter då, eller vi ser rubriken, förvärv av ensamrätt. Hur får man ensamrätt till sitt varumärke? Sjätte paragrafen, ensamrätt genom registrering. Ensamrätt till varumärke kan förvärvas genom registrering i varumärkesregistret enligt andra kapitlet. Och andra kapitlet då, det är denna lagen. Så vill ni lära er mer om hur det går till när man registrerar processen kring detta, då scrollar ni ner till andra kapitlet. Men här konstaterar vi bara att ett sätt att få skydd, det är att registrera enligt bestämmelsen i andra kapitlet i varumärkesregistret. Sjunde paragrafen, ensamrätt genom inarbetning. Det är ett annat sätt man kan få skydd. Alltså att man har arbetat under ett varumärke väldigt länge, använt sig av ett varumärke väldigt länge och på så sätt har gjort att i den här kretsen, i den här delen utav landet pratar man om i lagtexten här. För att ensamrätt genom registrering, då får man det blir liksom, det gäller då hela landet. Men genom inarbetning så får man bara i de kretsar av landet där man kan anse att det här varumärket är inarbetat. Alltså att man har gjort det så pass känt att det här varumärket är förknippat med ett visst företag, en viss produkt. Då har man genom inarbetning förvärvat ensamrätt till att använda det och alltså då förvärvat skyddet. Sen kan man titta på åttonde paragrafen också, ensamrätt till näringskännetecken och namn som varumärke. Alltså om man har exempelvis en registrerad firma, ett företagsnamn, så kan det vara då en form av sån här som man kan få skydd för som ett varumärke.
Ni kan läsa mer om det i 8 paragraferna. Då har vi tittat på hur man kan få skydd. Och vad är det då som skyddas? Då tittar vi på 1.4. Vad som kan utgöra ett varumärke. Det kan bestå av alla tecken som kan återges grafiskt. Särskilt ord, inbegripet personnamn, figurer, bokstäver, siffror och formen eller utstyrseln på en vara eller dess förpackning. Och förutsatt att det här då har särskiljningsförmåga. Huvudkontentan här är att det ska finnas någon slags fysiskt som man kan titta på. Alltså ett ord eller en symbol eller någonting sånt. Det kan också vara fysiskt i den bemärkelsen att det är formen på en vara som är varumärket. Som exempel kan man ta Coca-Cola hade, jag vet inte om de har det fortfarande, men en flaska som såg ut på ett väldigt specifikt sätt. Lite rundade former och lite så. Det är ett form av sån här form som går att skydda som ett varumärke. Det finns massa sådana här olika tecken. Det ska tilläggas här också att även om man nu har sagt att huvudregeln är att det ska vara någonting fysiskt eller som man kan se på sådär så kan man faktiskt skydda exempelvis ljud. En melodislinga eller så. En melodi är ju annars, eller en sång eller en låt, det är ju ett upphovsrättsligt verk som går att skydda på det sättet. Men om man vill så kan man i vissa fall skydda även en melodi i form av ett varumärke. Och det är om man kan återge det grafiskt, och det kan man ju. Man kan skydda själva uppbyggnaden av noterna, de olika tonerna i ljudet och på så sätt koppla det till varumärket. Här kan man säga att juridiken är lite inte så stensäker som om man tar en symbol. Ja, det kan ju i de flesta fall vara ett varumärke. Med ljud så är det alltså lite svårare. Men jag nämner det för att det finns en sådan möjlighet att om man kan återge det grafiskt och tydligt koppla till att det här är ett kännetecken för just den här produkten eller det här företaget, då kan man skydda det som ett varumärke. Ja, vad kan inte skyddas då? Då kan man börja med att säga så här att om vi tittar på 1.5, särskiljningsförmåga. Om man pratar varumärke måste gå att skilja åt från andra varumärken. Så att en symbol som är liksom ingenting som skiljer sig åt från något annat, det kan inte vara ett varumärke. Man kan liksom inte skydda en allmänt vedertagen symbol för någonting eller någonting sånt. Utan det måste tydligt vara en skillnad och som man tydligt kan koppla till just den här produkten eller det här företaget. Då har man så kallad särskiljningsförmåga. Man kan säga det exemplifieras här vad som inte är särskiljningsförmåga då. Exempelvis, ska jag säga, bristande särskiljningsförmåga kan bero på att ett varumärke endast består av tecken eller benämningar som ett i handen visar varans eller tjänstens art, kvalitet, kvantitet, avsedda användning, exempelvis. Eller 2, i dagligt språkbruk eller enligt branschens vedertagna handelsbruk kommit att bli sedvanliga beteckningar för varan eller tjänsten. Man kan inte skydda säng som ett varumärke, för säng är ju i dagligt språkbruk det vi associerar till det som vi sover på. Så det kan man inte göra. Utan då måste det vara någonting mer. Det kanske var hästens sängar. Det kan ju vara ett varumärke för att det är ju inte benämningen på själva produkten utan det är ett varumärke. Det särskiljer från kungssängens sängar exempelvis med att det är just hästens säng. Hästens säng kan ju dessutom till och med kanske skydda sitt mönster och sådär enligt som en symbol. Mönsterrätt är en annan del av immateriella rättigheterna som man kan skydda sådana saker för. Men man kan också tänka att det är ett varumärke. En viss den här rutmönstret eller så. Men som sagt var, särskiljningsförmåga är en förutsättning för att man ska kunna få skydd. Och
Bristande särskiljningsförmåga leder då till att man inte kan få skydd. Så att, som svar på frågan vad kan skyddas? Ja, fjärde paragrafen. Och sen får man läsa då vidare vad som inte kan skyddas i form av att det inte har särskiljningsförmåga. Hänger ni med? Hoppas jag i alla fall. Och sen kan man säga att nionde paragrafen är också intressant här. Ensamrätt kan inte förvärvas till kännetecken som endast består av en form som följer av varans art, en form som är nödvändig för att uppnå ett tekniskt resultat eller en form som ger varan ett betydande värde. Alltså man kan inte skydda själva formen som gör att produkten går att använda. För det skulle ju göra att ingen annan kan utveckla en liknande produkt. Och då har vi ju åsidosatt hela konkurrenstänket i ekonomin. Flera måste kunna göra en skål. Alltså funktionen av en skål är att man ska kunna ha någonting i den. Och om man skulle kunna skydda själva formen, liksom en skålform så här, då skulle ju ingen annan kunna göra skålar och det vore ju inte bra för konkurrensen. Så att man kan inte skydda själva liksom funktionen eller formen som bara är funktionen. Däremot, så, samma sak som med Coca-Cola som jag sa innan, man kan inte skydda flaska. Liksom, funktionen flaska går inte att skydda som ett varumärke. Men just det som särskiljer den här specifika formen på flaskan, det går att skydda. Men inte själva liksom konceptet flaska. Då skulle ingen annan kunna sälja läsk och det vore inte bra för konkurrensen. Det vore bra för Coca-Cola men inte för konkurrensen. Så nionde paragrafen är också en del som man kan ta med när man resonerar kring vad som inte kan skyddas. Sen har vi då innebörden utav skyddet. Ensamrättens innebörd ser vi i tionde paragrafen här. Och vi kan förkorta det resonemanget genom att säga att det gör att man skyddas så att det är bara man själv eller det enskilda företaget som får använda det här varumärket. Ingen annan får använda varumärket i sin marknadsföring eller i sina egna produkter eller så. Utan det är, har man fått skydd så har man ensamrätt till att använda varumärket på det här sättet. Och ska vi se vad vi ska ha mer här. Vi ska säga någonting om vad som händer. För det är också intressant. Vad som händer då om någon ändå använder det här kännetecknet. Då går jag upp här för att hitta registret och så ska vi ner till åttonde kapitlet. Straffansvar. Om någon gör intrång i rätten till ett varumärke, så kallat varumärkesintrång. Alltså att man använder det på ett sätt som strider då mot det vi har pratat om nu. Och detta sker uppsåtligen eller av grov oaktsamhet så kan man dömas till böter eller fängelse i högst 2 år. Vi kan stanna där och säga att det finns alltså strafflagstiftning kopplat till detta. Ni vet ju att brottsbalken är den huvudsakliga strafflagstiftningen vi har. Och bryter man mot bestämmelser i brottsbalken så kan man straffas då med böter eller fängelse. Men sen finns det specialstrafflagar. Och det här är alltså exempel på en specialstraffbestämmelse som alltså finns i varumärkeslagen. Som gör att man kan få en straffrättslig påföljd om man bryter mot det här. Och det framgår då av 8.1 här. Sen kan man också titta på att man kan få ett rent civilrättsligt form av påföljd kan man säga och det är skadestånd. Det har vi i 8.4, förlåt att jag bläddrade förbi det. Skadestånd, det är ju då som, alltså straffet syftar ju till att vara preventivt och se till att man inte, att andra inte begår samma brott och se till att man själv inte begår samma brott igen. Och det riktar ju sig då egentligen mot staten som vill upprätthålla lag och ordning. Så. Skadeståndet syftar ju till att neutralisera skadan. Så att den som har lidit skada av att någon annan har gjort ett varumärkesintrång ska få ersättning för detta. Och det är då i form av skadestånd enligt då 8.4 som ni kan se här. Sen en sista sak. Sjätte kapitlet ska vi titta jättekort på. Vi får se om vi kan hitta det genom överlåtelse och licens. Alltså
immateriella rättigheter kan överlåtas. Man kan sälja sin immateriella rättighet och då är det någon annan som får den som går in i dess ställe. Och då gäller ju den köparen av den immateriella rättigheten övertar ju då samma skydd. Då, om jag köper ett varumärke, då är det jag som är rättighetsinnehavaren och då får ingen annan använda varumärket gentemot mig. Det blir ju jag som ska få skadestånd om de använder det. Så att det är en handelsvara kan man säga, varumärke. Det är ju kanske det mest betydelsefulla och mest, vad ska man säga, värdefulla som finns i ett företag. Det kanske är de immateriella rättigheterna. Det kan vara varumärket, det kan vara patent som man äger och så vidare. Man kan överlåta immateriella rättigheter. Det är huvudregeln. Om vi bara återminns lite vad upphovsrätten handlar om, så finns det två delar där, den ekonomiska rätten och den ideella rätten. Och där kan man säga då att det är ett undantag från den här överlåtelsen. Man kan överlåta den ekonomiska rätten men inte den ideella rätten. Bara för att ta ett undantag från att immateriella rättigheter går att överlåta. Men som sagt vad man kan överlåta och det hittar ni bestämmelsen här. Och sen kan man upplåta licens. Och licens det är alltså att man ger någon annan rätt att använda varumärket. Man säljer inte rättigheten. Den andra, den som använder det, får inte rättigheten att själv exempelvis sälja vidare den här licensen eller själv sälja rättigheten i sig. Utan rättighetsinnehavaren är fortfarande den ursprungliga. Men den ursprungliga rättighetsinnehavaren har sagt att mot betalning så kan du få använda mitt varumärke. Det är en form av licens kan man säga. Hoppas att det här bringat lite klarhet i varumärkesrätten och att ni också nu har möjlighet att hitta rätt lag. Så alltså den som gäller nu 2015 är alltså den som heter varumärkeslag 2010 kolon 1877. Tack så mycket, hej!